Här kan du hitta allt skit. Det är roligt. Jag gillar att hon gastar en grej över kanten och sen försöker fånga den i luften. Första kniven är min. Det är nästan så jag försökte träffa marken. Kolla nu när Daniel fastnar vid bron. Vilka vattentäta skor Daniel har. Det är inte alls hål i dem.